Nu ska vi åka neråt i landet till Kävlinge. Men det ska egentligen börja med filmer som vi är vana att se norrut. Alltså åka hundspann. Ja. Det gör man ju vanligtvis kanske i Lappland. Mäktig upplevelse. Otroligt att åka upplevelse. Efter hundar så här. Men det finns faktiskt de i andra delar av landet som också sysslar med detta. Sydsvenskan rapporterar om konsten att köra hundspann i Skåne. Ja, det tänker man ju spontant att det kan vara lite av en konst. Så. Det är en underbar familj med mamma Irene i spetsen och dottern Lissy som sysslar med detta. Och det är säkert en och annan granne som höjer på ögonbrynen. Välkomna till Sverigesvepet Irene Ax och dottern Lissy som är 13 år. Och några hundar har ni med er också. Vad heter hundarna? Ja, här har vi då Kvitt. Som jag till VM-guld med. Och sen så här har vi Jade. Men det är pappans dotter som jag till VM med. Ja, du tog väl film med pappan, la jag till henne. Ja. Och då var ni redan inne på att prata medaljer här. För vad jag förstår så har ni tagit både VM-guld och så ett silver i den här grenen. Det måste ni berätta om. Ja, det stämmer. Jag har då tävlat med 200 på släden. Det heter tvåspannsklassen för seniorer. Och Lissy startade i juniorklassen med 200. Där hon har tagit över mina två tävlingshundar. Flash och Storm heter de. Jag måste bara fråga underlaget. Alltså nu pratar vi om hundspann i sin traditionella form på snö långt upp i norr. Hur går det till när ni åker hundspann i Skåne? Ja, då använder vi oss av en kickbike bland annat och ATV när vi kör många hundar samtidigt. Och sen även en vagn. Jag vet inte om ni ser här. Ja, en vagn på hjul helt enkelt. Ja, alltså mountainbike också. Så att det blir ju på barmark som sagt. Så att här är det ingen snö direkt. Det gäller ju att vara lite kreativ. Och Lissy, jag tänkte att du och mamma ska få visa nu avslutningsvis hur det ser ut när ni åker. Så om ni tar plats så tänkte vi att vi följer er färd. Ja, kör. Nu är man ju otroligt nyfiken. En solig dag i Skåne hindrar alltså inte den här familjen från att ta plats. Nej. Och det här nu är det ju inte dragsäsong så vi kommer att visa hur en start ser ut för det är alldeles för varmt nu egentligen. Ja, men kör! Hundarna verkar vara med på noterna också. Förstå vilken syn det här måste vara i grannskapet när det här gänget kommer glidande. Exakt, nu backar kameran lite. Ska vi se om startskottet är pappa Kenneth som filmar. Ja. Och här åker de iväg mitt i sommaren. Hundspann. Ja, det ser lite farligt ut. Ja. Det känns som att man skulle kunna krocka med lite allt möjligt. Men... snacka om syn i grannskapet i alla fall. Vi vinkar hej då till denna underbara familj i Kävlinge. Ja,